Una palabra de Dios. Ett ord ifrån Gud. Hoy, Idag. si la recibes Om du tar emot den en tu espíritu, i din ande, puede transformar tu vida. kan förvandla hela ditt liv. Porque creemos, hablamos. Det vi tror, det talar vi. Y cuando hablamos palabra de Dios, Och när vi talar Guds ord, el mundo espiritual den andliga världen, es transformado. det blir förvandlas. Y quiero darte algunas llaves en esta Och mañana jag ska ge dig några nycklar idag, que a mí me han servido mucho som har verkligen hjälpt mig under min vandring som troende då. para que cambie tu mundo natural. För att din verkliga värld ska förändras. Primero tiene que cambiar tu mundo espiritual. Då måste den andliga världen förändras för att den verkliga ska förändras. Y para cambiar el mundo espiritual, För att kunna förändra den andliga världen, solo la palabra de Dios det är bara Guds ord som kan förändra. y la autoridad de Cristo en Och nosotros den auktoritet som Jesus har gett oss, puede hacerlo. det kan vi göra det. La gran comisión Den stora befallningen som Jesus har gett es oss, una realidad det är en verklighet, de poder para el Hijo de Dios. det är en kraft och una realidad. De poder Det är en verklighet som Jesus ger oss, som Jesus har som en makt och auktoritet. y eso es una bendición que Dios nos dio. Och det är en välsignelse från Gud till oss. Pero para ello no podemos estar en el mundo de la supervivencia. Och vi kan inte vara då i den världen som man bara överlever. Hoy gran porcentaje del cuerpo de Cristo vive en el mundo de la supervivencia. I många idag kristna livet bara man överlever den kristna livet. Y cuando vivimos en el mundo de la supervivencia, Och när vi lever i den världen och överlevande världen, estamos sin autoridad då espiritual. har vi ingen andlig auktoritet. Porque estamos orando por nuestras För necesidades, vi ber för våra behov, nuestros problemas, våra problem, nuestras circunstancias. våra omständigheter. Y cuando oramos a través de eso, Och när vi ber genom det, hay una ansiedad. det finns en ångest. Y la ansiedad no es fe. Och ångest har ingenting med tro att göra. Y cuando oramos en esa Och dimensión, när vi ber på det sättet, es como que las bendiciones se van más lejos. det är som att välsignelsen flyttas längre bort från mig. Por eso Jesús enseñó Det får Jesus undervisa dig. que debemos hablarle al monte. Att vi måste tala till berget. Pero si oramos desde la necesidad, Men om vi ber ifrån behovet, la necesidad va a aumentar behovet gör att behovet blir ännu större. porque la estoy confesando. Vi håller på att bekänna. Cuando me acerco a Dios en la necesidad, När jag närmar mig Gud i behovet, es como que Dios me dice, det är som att Gud säger till mig, yo quiero bendecirte, jag vill välsigna dig. pero en esa posición no puedo, Men så som du tänker, som du säger, jag kan inte hjälpa dig. porque no estás hablando mi För palabra, att du talar inte mitt ord. me estás hablando los problemas. Du talar till mig dina problem. Y cuando me hablan los problemas, Och när du talar dina problem till mig, no puedo bendecir. jag kan inte välsigna dig. Yo solamente bendigo Jag kan välsigna bara a través de aquel que habla mi palabra. genom den som talar mitt ord. Amén. Amen. Es poderoso esto. Det är helt mäktigt det här. Por eso necesitamos entender Därför behöver vi förstå cómo funciona el mundo hur espiritual. fungerar den andliga världen. El Señor les enseñó a sus discípulos. Herren lärde lärjungarna. Él pasó y maldijo la higuera Han gick förbi och han förbannade fikonträdet. porque no había fruto. Det fanns ingen frukt i Y fikonträdet. siguieron caminando. Och de fortsatte att gå. Y al otro día, Och nästa dag Pedro dijo, så sa Petrus till honom, Maestro, Mästare, la higuera que maldijiste se secó. fikonträdet som du förbannade har torkat från röken. Y Jesús dijo, Och Jesus sa, tené la fe de Dios, ha tro på Gud, eller ha Guds tro. no la fe en Dios. Inte tro i Gud, Tener la fe de Dios. utan ha Guds tro. Y cuando Él habló la palabra, Och när han talade ordet desde la raíz från rötterna, se secó. då torkade hela fikonträdet. La palabra de Dios es poderosa. Guds ord är mäktigt. Por eso que somos localizados por lo que hablamos. Därför att vi lever eller representerar det som vi talar. Hay dos reinos espirituales. Det finns två riket, andliga riket. El reino de la luz Ljuset riket y el reino de las tinieblas. och mörkret riket. Conforme a lo que yo hablo, Det beror på vad jag talar. me localiza un reino. Då är det ett rike som lokaliserar mig. Si hablamos negación, Om jag talar om negativt, si hablamos no fe, om vi inte talar tro, entonces las tinieblas te localizan. och så kommer mörkret och fångar det direkt.
Y cuando decís tengo miedo, Och när du säger jag är rädd, ¿qué ocurrirá con mi futuro? vad ska hända med mitt liv? ¿Me echarán del trabajo? Kanske ska de kasta mig från jobbet. ¿Qué pasará con mi vida? Vad ska hända med mitt liv? Y empezás a orar desde esa ansiedad. Och du börjar be från det behovet som du har. Las tinieblas te localizan Och mörkret fångar dig. y traen opresión. Och de kommer med betryck över dig. Y no solo traen opresión, Och inte bara har det betryck över dig, sino que interfieren en tu circuito, en lo que te rodea, las utan circunstancias. de förändrar hela din omgivningen. Y cuando ellos manejan circunstancias Och när de fångar dig, o toman personas och de tar personer para que hablen så att de kan tala sobre tu vida över ditt liv maldición, genom att de förbannar dig, entonces hay una opresión de las tinieblas. och det finns en mörker som kan komma över ditt liv. Somos localizados Vi är fångade eller lokaliserade por lo que hablamos. på grund av det vi talar. Por eso Pablo dijo, el que no ama a su hermano es homicida. Därför Paulus säger, den som inte älskar sin bröder, han är en mördare. Cuando vos estás criticando a alguien När du kritiserar någon, y maldiciendo a och när alguien du förbannar någon, por criticarlo, därför att du vill kritisera någon, le estás metiendo una presión de las tinieblas sobre su då vida. håller du att förlösa en förbannelse över deras liv. Por eso el Señor dice, bendice a los que te maldicen. Och därför Herren säger, välsigna de som förbannar dig. Porque hay un mover espiritual. För det finns en andlig rörelse. Si a mí me maldicen, yo bendigo Och om de förbannar mig så välsignar jag. y yo corto esa maldición. Då bryter jag det. ¿Cuánto dicen gloria Och a många Dios? säger, ja men Gud. Si yo maldigo al que me maldice, Om jag förbannar den som förbannar mig, estoy tomando un arma de las tinieblas då har det gått en vapen från mörkret. y no me he dado cuenta. Och jag märker inte det. Pero también está el reino de la luz. Men det finns också ljusets rike. Están los espíritus ministradores Det finns som ande som betjänar oss. que habla hebreos. Som talar hebreerbrevet. Dice que hay espíritus ministradores enviados al servicio y a favor de los herederos de la salvación. Det finns andarna som är för att betjäna oss och hjälpa oss och stå till tjänst till oss. Cuando hablamos palabra de Dios, När vi talar Guds ord, tenemos el cielo då har vi himlen a nuestro favor. till vår del. Jude ska det vara bonden, all vår lös över himlen ska det vara löst. La guerra espiritual se genera en el cielo, Andlig krigföring, det börjar i den andra världen, no en la tierra. inte på jorden. Por eso que en este tiempo Därför att i denna tiden som vi lever idag, tenemos que salir del mundo de la necesidad vi måste lämna världen av behov y empezar a escuchar el cielo. och börja lyssna på himlen istället. ¿Qué quiere hacer el cielo? Vad vill himlen göra med mig? ¿Qué quiere hacer el cielo Vad vill himlen göra med en mitt liv? Gotemburgo? Vad vill himlen göra i Göteborg? Ayer hablamos de la oración indagatoria. Igår talade jag om böner som går på djupet, som vidrör Jesus, eller Guds hjärta. Es la oración que empieza a tocar y a conocer lo que Dios quiere hacer. Då börjar man med den bön som börjar lära känna Guds hjärta och som man börjar förstå och Gud vill med mitt liv. Es una oración poderosa. Det är en mäktig bön. Es una oración a modo de intercesión profética. Och det är en bön som man gör på ett profetiskt sätt. Nosotros somos artífices de nuestro propio destino Egentligen vi bestämmer vår egen framtid por aquello que hablamos. genom det vi talar. Nuestro futuro Vår framtid depende de lo que hablamos. har att göra med vad vi talar, vad vi tror. Y hacia donde hablamos vamos. Och det vi säger, det för oss på vägen. Es importante la guerra espiritual Det är så viktigt, andlig krigföring. porque se activa el discernimiento de espíritu. För då börjar den andliga människan aktiveras. Y el discernimiento de espíritu tiene que ver precisamente con los espíritus. Och när vi börjar att kunna urskilja andarna, för det har att göra med andevärlden. ¿Qué es lo que se está moviendo detrás de las Jag måste circunstancias? urskilja vad som rör sig i mitt liv. Varför händer saker och ting i mitt liv? Y también tiene que ver con el espíritu humano. Och det har att göra med den andliga människan. Nosotros como pastores cuando aconsejamos, Vi som pastorer, när vi ger råd till folket, viene alguna persona det kommer en person till oss y nos cuenta su historia, och de berättar sin historia till oss. creyendo que lo que sucede en la vida de ella Genom att de tror att det som händer i deras liv, es lo que ella piensa. och
Och det var hon trodde. Det var hon tänkte på. Pero muchas veces no es eso. Men det är inte alltid så. Y hay que discernir en el espíritu humano de la persona Och vi måste gå in och se i den andliga, den fysiska eller mänskliga tankesätt som hon har. cuál es verdaderamente el problema. Vad är det som är verkligen ett problem hos människan? Una persona, por ejemplo, que fue violada, En person som blir till exempel våldtagen som barn. forma un mecanismo de defensa. De bygger en mur och försvarar. Y guarda eso como en una biblioteca de Och recuerdos. försvarar det som en bibliotek och det som för att man kan påminna sig om det sen längre fram. Y eso pierde fuerza, queda ahí. Och det tappar kraft om det stannar där. Es como que lo niega. Så man nekar det verkligheten. Pero en el momento de la violación, Men i den stunden som mannen eller kvinnan blir våldtagen, entró un espíritu de demonio en la vida de la men det persona. kommer en demonisk makt där i den personen. Y ese espíritu está ahí. Och den ande finns där. Entonces la persona puede hablar y creer que tal problema, que tiene rechazo, que tiene celo, lo que pueda ocurrirse en su mente. Och personen tror i sin själ att hon har problem, hon kan känna sig förkastad, hon har problem med det, hon har problem med det. Pero en realidad es ese espíritu que entró en la vida de esa persona, Men egentligen det var den anden som kom i den personen que está gobernando su voluntad, som håller på att råda över hennes vilja, su mente över hennes själ y sus emociones. och hennes känslor. Ese es el alma, Det kallas för själen. la mente, la voluntad y las emociones. Det är själen som har med tankar och viljan hos människan. Cuando se discierne y sale a la luz, När det uppenbaras så kommer det ljuset. y la persona pone a la luz la situación de la violación, Och när personen lägger fram den situationen som hon gick igenom. el espíritu de demonio Den demonen som använder. queda descubierto. Han blir upplyst. Han blir avslöjad. Porque todo lo que esté en tinieblas För allt som är i mörkret dentro de tu vida, i ditt liv, que no lo has expuesto a la luz, som inte du har ställt inför ljuset, no has contado tu du pecado, har inte bekänt din synd, seas la víctima o el victimario, även om du är victim eller den som har skadat dig. entonces las tinieblas tienen poder Så mörkret har makt över dig. y gobiernan tu vida. Och de råder och regerar ditt liv. Te ponen minusvalía Du böjer ner dig. y entras a tener una personalidad diferente. Och du har en personlighet som är ibland svårt. De repente te sentís extrovertido, Ibland känner du att du är lite extrovert. pero en el fondo estás atado. Egentligen vad du är bunden. Solo la liberación de ese demonio Och bara genom att befria den personen från den demon y la llenura del Espíritu och Santo bli fylld av den helige Ande, va a empezar a transformar la vida de esa då persona. kan börja att förvandla människors liv. Hoy vas a ser libre. Idag kommer du att vara fri. Idag är du fri. Hoy se va el dolor de tu vida. Igår går smärtan från ditt liv. El Señor te está limpiando por la palabra. Herren håller på att rena dig genom ordet. Confía en Él. Bara förtrösta på Gud. Entregate en sus manos. Bara lämna ditt liv till honom. Somos localizados Vi är lokaliserat por alguno de los dos reinos. antingen för den ena riket eller den andra riket. Mörkret eller ljuset. Por eso que cuando empezamos a orar Därför när vi börjar be de acuerdo a la palabra de Dios, genom Guds ord nuestra vida empieza a cambiar. så börjar vårt liv att förändras. Descubrimos el reino. Då upptäcker vi riket. Si no vivimos en las añadiduras. Annars lever vi bara det som är det som faller ner, bara resterna. Por eso la palabra dice, buscar primeramente el reino de Dios y su justicia. Därför säger Gud så, sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Y todas las demás cosas. Och alla andra saker. ¿Qué son todas las demás cosas? Vad är det som är andra saker? Son todas las demás cosas. Allt annat. Det är allt. Ellas vendrán. De kommer att komma av sig själv. Por eso que debemos tener la posición correcta. Därför måste vi ha Nosotros le hablamos
på en position som är rätt a las till circunstancias, till omständigheterna. le hablamos al monte, Vi talar till berget. se tiene que correr. Det måste flytta på sig. La bendición viene Då kommer välsignelsen y me alcanza, och den når mig. porque estoy en la posición de la fe. För jag är i trons position. La vida y la fe son del presente. Livet och tro har att göra med idag. El pasado ya pasó, Det som har varit. no lo vas a poder cambiar. Du kan inte förändra det som har varit. Tenés que aceptarlo Du måste acceptera det som har varit y dejarlo ir. och låta det gå. El futuro es incierto. Men framtiden är osäker. No sabemos qué pasará dentro de una hora. Vi vet inte vad som ska hända om en timme. Entonces el poder de la fe y la vida está en tu presente. Därför att kraften och livet finns idag. Por eso Jesús le dijo a sus discípulos, Därför Jesus sa till sina lärjungar: no estén ansiosos por el día de mañana, var inte så bekymrad eller oroad för morgondagen. porque cada día de mañana trae su propio afán. För var dag är en sällsam gåva. Quiere decir que cuando el enemigo te lleva hacia atrás När fienden drar dig tillbaka bakåt i ditt liv, o te empuja hacia adelante, eller han kastar dig framåt i framtiden, te raptó la vida, han tar bort livet från dig. porque tu vida está en el presente För livet är idag. y tu fe está en el Och presente. din tro är idag. Aquí está la vida, Idag är livet är just nu här. aquí está el poder de Dios, Här är Guds kraft. aquí está la fe. Här är tro. Cuando aprendemos a orar, När vi lär oss att be, entonces aprendemos a interceder då börjar vi att gå att stå i gapet för. y aprendemos a atar las tinieblas. Och då kan vi lära oss att binda mörkret. Y cuando el demonio te ve Och när djävulen ser det, que está la autoridad de Cristo en tu att det vida, finns Guds auktoritet i ditt liv, ya no puede jugar más contigo. han kan inte lägga med dig längre. Ya no te puede manipular las emociones Han kan ni los inte, sentimientos. han kan inte manipulera dina emotioner eller känslor. Por eso es importante Därför är det så viktigt entrar al reino, att komma in i riket, i Guds riket. porque el reino es nuestro lugar de origen. För att riket är egentligen var platsen som vi tillhör. De allí venimos. Därifrån kommer vi, från riket. Adán cayó. Adam föll ner. Jesús recuperó lo que Adán perdió Jesus tog tillbaka det som Adam hade förlorat. y nos dio la llave del reino Och han gav oss nycklar till riket. para entrar y vivir en una dimensión För del att reino. gå in och leva i en ny dimension, övernaturlig dimension. Necesitamos entrar a la dimensión del reino. Vi måste komma i en dimension av Guds riket. Podemos estar en una iglesia Vi kan gå i en församling, i en kyrka, y no en el reino. men inte i riket. Por eso que este tiempo, la próxima década, I denna tiden, och jag tror först nästa 10 år som kommer, es muy importante para la iglesia det är så viktigt för församlingen. y es muy importante para el evangelismo. Och det är så otroligt viktigt för att kunna evangelisera. Pero si yo vivo en el mundo de la supervivencia, Men om jag lever bara i den världen som man bara överlever, no puedo evangelizar då kan jag inte evangelisera. y no puedo hacer la obra de Jag Dios, kan inte göra Guds verk. porque mis oraciones son egocéntricas. För att mina bön är så egocentriska. Mig. Es todo para mí. Alltid för mig. Arregla mi casa, arregla Hjälp mitt hem, mi familia, hjälp min familj, arregla mis hijos, hjälp mina barn, arregla la economía, hjälp min ekonomi. y vivís toda una vida ahí. Och då lever hela livet där. Pero cuando estamos en el reino, Men när vi är i Guds rikes tänkande, está el gozo del Señor. då finns glädje i vårt hjärta. Porque no estás preocupado Vi är inte oroade eller bekymrade por lo cotidiano. för det som saker och ting som händer runt omkring dig. Jesús pagó las cuentas. Det är Jesus som har redan betalat Tus priset. cuentas y mis cuentas están pagas. Och jag vill Estoy förstå, seguro. mina räkningar de är betalda på korset. Gloria a Dios. Ära vare Gud. Y podemos estar en una nube. Vi kan vara i en moln. Y Dios capaz que nos está hablando. Till och med Gud kan tala till oss. Y nuestra mente está colgada en cualquier rollo. Och våra tankar hänger vad som helst, överallt. Porque para que Dios nos ministre, För att Gud ska kunna, tenemos que abrir nuestro espíritu. för att Gud ska kunna betjäna oss så måste vi öppna vår ande. Porque Dios se manifiesta en nuestro espíritu. För att Gud uppenbarar sig i vår ande. Por eso no lo puedo razonar a Dios. Därför kan jag inte tänka på det eller försöka förstå Gud. Debo aceptarlo. Då måste jag acceptera honom Y som han är. entonces ahí está el poder de Dios. Och det då finns Guds kraft.
Det är en god dag för dig idag. Gloria a Dios. Halleluja. La palabra de Dios rompe fortalezas Guds ord bryter ner fäster que son pensamientos, som är tankebyggnad egentligen. improntaciones. Han planterar in tankebyggnad. La improntación es el primer pensamiento que recibimos. Och det är den första tanken som vi får in i oss. Cuando nosotros recibimos una improntación de religión När vi får till exempel en tanke om religion. y nos hicieron creer Och de tillät oss tro que si le oramos a la Virgen, om vi tillber till Jungfru Maria, Dios va a escuchar. då kommer Gud lyssna på oss. Está equivocada la improntación. Det är fel bild de ger oss. Entonces cuando te evangelizan, Och när de evangeliserar dig, decís, då säger du, no le puedo fallar a la Virgen. men jag kan inte vad heter fallar? Okej. Jag kan inte vända ryggen till Jungfru Maria. Traicionar. Vända ryggen till Jungfru Maria. No le puedo traicionar. Jag kan inte vända ryggen till henne. Porque si traiciono a María, Om jag vänder ryggen till Maria, estaría traicionando a mi abuela. då vänder jag ryggen också till min mormor. Y es una improntación equivocada. Och det är någonting som har lagt in i oss i våra tankar. Vi som kommer från katolska länder. Y María, Och Maria, para recibir el Espíritu Santo för att ta emot den helige Ande y la llenura del Espíritu och Santo, bli fylld av den helige Ande, tuvo que ir al aposento alto. hon var tvungen att gå till övre salen. Det är Maria blir fylld av den helige Ande i övre salen tillsammans med lejonerna. Qué importante, ¿no? Så Pero viktigt. las improntaciones no nos permiten ver la verdad. För ibland så blir det som mönsterbilder som har lagt i oss. Det hjälper inte så att se verkligheten eller sanningen. La religión dice, no, hay que hacerlo de tal manera. Religion säger vi måste göra på det sättet. No voy a cambiar. Jag kommer inte förändra mig. Es que mi abuelo lo hizo así. Min morfar gjorde på det sättet. Mi papá lo hizo así. Min pappa gjorde det på det sättet. Y bueno, y le salió bien. Ja, men det gick ganska bra ändå. No, vivieron frustrados. Men de var totalt frustrerade hela sitt liv. Entonces hay que cambiar la cosa. De måste ändra Hay saker que och hacer ting. algo nuevo. Vi måste göra något nytt. ¿Y quién nos va a dar la visión para ese algo nuevo? Och vem ska ge oss vision för att förändra saker och ting i våra liv? La oración indagatoria, Det är den bön som söker Guds hjärta, eller fångar Guds hjärta. tocando el corazón de När Dios. vi berör Guds hjärta. Entonces Dios abre el camino Och då kommer Gud öppna vägen då. y nos dice lo que debemos hacer. Och då kan han säga vad vi ska göra. Y cuando Dios lo dirige, Och när Gud leder oss, la cosa sale bien. då kommer det saker och ting att hända och det kommer att bli bra för Amen. oss. Amen. Hay gente Det finns människor. que no está asociada a tu propósito. De inte kanske har att göra med det som Gud har kallat dig att göra. No está asignada De är inte bestämda av Gud. al propósito para Para ti. Guds syfte för ditt liv. No, pastor, pero él es bueno. Men pastor, han är jätteduktig, han är bra den killen. Él no viene a la iglesia, Han kommer inte till församlingen. pero yo lo voy a convertir. Men jag ska se till så att han blir frälst. Mentira. Det är lögn. Hay gente que no está asignada a tu propósito. Det finns människor som inte är assignerad Abraham. för syfte i ditt liv. Abraham se tuvo que desatar de Lot Abraham var tvungen att bryta med Lot för att gå vidare. y de Ismael. Och Ismael också. Se tuvo que desprender. Han var tvungen att sätta dem åsidosätta dem. Cuando se desprendió, När de lämnade dem Dios le dijo, så sa Gud till honom: mira los 4 puntos cardinales. se på de 4 olika punkter Esa tierra te la daré. världsstrecken. Te la daré la tierra. Det du vill gå, det ska du få. Antes no le habló. Innan dess hade inte Gud talat till honom. Innan han hade släppt. Porque necesitaba desatarse de las personas que no estaban asignadas a su De propósito. måste göra det om med människor som inte är bestämda för att vandra med dig i ditt liv. Por eso que debemos tocar el corazón de Dios Därför måste vi röra Guds hjärta. para saber qué persona está asignada a nuestro För att propósito. kunna veta vilka människor som är Gud har bestämt att de ska samarbeta eller leva eller vara med oss. Porque ahí está la bendición. Och det är välsignelse. Es importante que entender en este tiempo. Och det är så viktigt att förstå det i den här tiden. No podemos perder el tiempo. Vi kan inte förlora tiden längre. Debemos renovar nuestra mente. Vi måste förnya vårt sinne. Dice la palabra que debemos ser renovados en el espíritu de la mente.
Att Guds ord säger att vi måste vara förnyade genom anden i vår själ, eller själens ande. La mente es espíritu. För själen är det också anden. No lo vemos. Vi ser inte. Pero ahora usted está sintiendo en su espíritu Men nu känner du i din ande lo que estoy hablando, det jag talar, porque es espíritu la palabra. för Guds ord är ande. Mis palabras son espíritu y son vida, dice el Señor, para aquellos que se encuentran con ellas. Så säger Herren, mina ord, de är ande för de som kan möta dem och ge liv till dem. Por eso cuando te encontrás con la palabra, När vi möter Guds ord, sucede el milagro, då händer det mirakel. sucede la libertad, Då händer det befrielse. sucede la bendición. Då kommer välsignelse. Porque la bendición se genera en el mundo espiritual. För välsignelse produceras alltid i den andliga världen. Amén. Amen. ¿Está recibiendo la palabra? Tar du emot Guds ord? Gloria a Dios. Aleluya. Esto es guerra espiritual. Det här är andlig krigföring. Att kunna förstå. Estoy hablando guerra espiritual. Jag talar andlig krigföring just nu. Cuando activamos el discernimiento, När vi aktiverar uppenbarelse, entonces utskillighet. con la autoridad del Espíritu När vi har utskillighet med auktoritet i anden, tomamos nuestro lugar då tar vi vår plats. y entendemos lo que está sucediendo alrededor. Och vi förstår det som händer runt omkring oss. Una hermana de la iglesia nuestra En syster i vår församling tenía problemas en el trabajo hade jättesvårt på sitt arbete. porque como creyente Som troende, tenía 4 compañeras que iban en contra de ella. hon hade 4 arbetskamrater som hela tiden plågade henne. Y me dijo, voy a abandonar el trabajo. Och så sa jag ska lämna mitt arbete för att de plågar mig. Y le dije, eso es lo que quiere el diablo, ganas bien ahí. Och det är det som djävulen vill. Att du ska lämna arbetet. Toma la autoridad. Ta din auktoritet. Cuando venís con el auto y estacionás en el När du parqueo, kommer med din bil och parkerar nu vid, atá a los demonios, el hombre fuerte en cada una de las så personas ahí. bind varje andemakt i varje person som jobbar där. Mandalo enmudecer Säg att de ska tyga Jesu y namn. reprendelo en el nombre de Och Jesús. så stå emot dem i Jesu namn. Pasaron unos días Några dagar gick. y la hermana me dijo, Och så sa syster till mig, el ambiente cambió en el trabajo. hela miljön har förändrats totalt i mitt arbete Y nu. le dije, claro, tomaste la Ja, men autoridad. det är inte konstigt, du har tagit auktoritet. Tomaste la autoridad del mundo espiritual. Han serverar mig kaffe och serverar mig kaffe då, sa hon. Y a veces somos inconscientes de eso. Ibland blir vi så okunniga med det där. Pero cuando entendemos de qué se trata el mundo Men espiritual, när vi förstår vad den andliga världen det handlar om, caminamos con menos problemas. då går vi med mindre problem. Jesús nos enseñó eso. Herren har lärt oss. Jesús hizo guerra espiritual en el desierto. Jesus gjorde andlig krigföring i öknen. Vino Satanás Satan kommer till honom. a tentarlo 3 veces. Han frestade honom 3 gånger. Y las 3 veces le habló la palabra. Och 3 gånger han talade Guds ord till honom. Jesús dijo, escrito está, Jesus sa, skriv där. no solo de pan vive el hombre, Inte bara bröd och ska människan leva. sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Utan från all Guds ord som kommer från Herrens mun. Luego lo llevó al pináculo del templo Och sen tog han uppe på höjden. y le dijo, escrito está también. Och så det skrivet också. Él conoce la palabra. För djävulen känner till ordet, han vet ordet. Porque la palabra dice que si te tiras desde arriba, él enviará a los ángeles Han säger om du kastar dig från höjden så han kommer att sända änglar och ska ta para hand om que te dig. sostengan. Så de ska hålla dig. Pero no se lo cortó el salmo, no le dijo para que no tropieces en piedra alguna. Men han sa inte för att du ska ta till mot dem på stenen på vägen då. Han sa halvsall bara, djävulen. Y Jesús le dijo, también escrito está, Och också det står skrivet. no tentarás al Señor tu Du Dios. ska inte fresta Herren din Gud. Si el diablo se animó a tentarlo a Jesús, Om djävulen ville vågade att fresta Jesus, el verbo hecho carne, världen som blir kött, ¿qué de nosotros? om våra liv då. Entonces cuando entendemos lo que es guerra Och espiritual, när vi förstår det som andlig krigföring, a mí me cambió la vida. det förändrar mitt liv. Y yo tenía un pastor, le voy a dar un ejemplo práctico. Jag ska ge ett praktiskt exempel. Los primeros días del centro de rehabilitación, Första dagarna jag var i rehabiliteringscenter, yo tenía una lucha mental tremenda.
Jag hade en sån krig i mina tankar. Todavía no había empezado a ejercer el proceso de regeneración de la mente. Den processen hade inte börjat än i min själ då. Då hade jag inte förnyat mitt sinne. Y a veces venía del centro de rehabilitación a la iglesia Ibland jag kommer från center då till församlingen. y venía con la cabeza así, llena Och jag hade huvudet full av de muchos malos pensamientos, dåliga tankar. así como algunos llegaron hoy acá. Så som kanske du har kommit hit idag. Med dåliga tankar. Y de repente, Och plötsligt, cuando yo entraba a la iglesia när jag kom in i kyrkan y él estaba haciendo algo och han gjorde någonting där y me miraba och han tittade på mig y veía que yo estaba, och han sa jag hade fulla krig i mitt huvud. y entonces él me decía, Och han sa till mig, ¿quién sos? vem är du? Y cuando él me decía, ¿quién sos?, yo reaccionaba. Och när han frågade mig, vem är du? Då reagerade jag. Me daba cuenta que tenía acá. Och jag märkte att jag hade en stor röra här i mitt huvud. Hasta ese momento no me había dado cuenta. Jag hade inte märkt det, jag hade inte tänkt på det. Jag levde med det. Estaba tomado Jag var tagen av de tankarna. y eso me liberaba. Och det befriade mig. Y a veces me decía, ¿de parte de quién venís? Och från vem kommer du? Eller vem har sänt dig? Y yo decía, soy un hijo del Dios viviente. Ja, men jag är son till den levande Guden. Claro, porque él discernía, un hombre de poder, un hombre de milagros. Han kunde urskilja. Y eso me enseñó mucho. Och det lärde mig jättemycket att kunna urskilja. Och pastorn var väldigt duktig på att urskilja när jag hade den där förvirringen i skallen, i mitt huvud. Yo acostumbro cuando vengo del sueño a la noche, Jag är van när jag kommer från, när jag ska sova eller lägga mig på natten. adoro a Dios en la cama y alabo a Dios. Jag tillber och tackar Gud. Y hablo lenguas. Och jag talar i tungor. Cuando la unción baja, När smörjelsen kommer, durante unos minutos estoy ahí. några minuter var jag tillber Jesus. Y recién entonces saco el pie de la cama. Och då tar jag foten ur sängen. A ver, på morgonen då, när han ber innan han går ur sängen. Haga así Och när conmigo, känner haga así smörjelsen conmigo, kommer, då går así han ur conmigo. sängen. Porque si, wow, que hay que trabajar y hay que hacer cosas. För när jag vaknar på morgonen, man är så bekymrad, man ska arbeta, man ska göra det och man ska göra det. Corriendo a la ducha, Och så springer man till duschen. lavando los dientes. Och borstar tänderna. Y ahí ya, Y empieza ahí otra vez ahí, negativa tankar. todos los problemas, todo lo que te mete, te tira esa mañana. Alla problem och bekymmer som får en morgon. Stress. Por eso que cuando oramos Därför när vi ber y tenemos algún inconveniente, och vi har svårigheter, algo que no lo tenemos pensado que va a venir a nuestra vida, någonting som inte tänker kan komma till våra liv, estás en el poder del Espíritu. då är det Guds kraften där. Está la fe activa, Tro está el discernimiento. Gloria a Dios, gloria a Dios. Vas a vencer ese día. Gloria a Dios, vas a vencer este día. Amén. Pero cuando no estás así Men när du inte är där, y empiezas a recibir mala och noticia, då börjar man ta emot dåliga nyheter. y lo que dijo Mengana, lo Ja, que det dijo som sa fulano, den personen, det som sa den personen. y llegás a las 6 de la tarde del trabajo con la cabeza así, Och klockan 6 på eftermiddagen och huvudet är full och negativa tankar. y decís, ay, tengo que orar. Jag måste be. ¿Cómo haces para parar la mente Hur kan du göra för att stoppa till det? después de todo ese día? Efter allt det som händer under dagen. Diga guerra espiritual. Säg andlig krigföring. Vi måste kriga i anden. Él tiene que ocupar el primer lugar. Gud måste ta första plats i våra liv. Amén. Amen. Nosotros cuando venimos del sueño, När vi kommer från sömnen, nos despertamos con mi esposa vi vaknar, jag och min fru, y nos miramos. och vi tittar på varandra. Y yo le digo, ¿de parte de quién venís? Och jag säger, varifrån kommer du? Eller vem har sänt dig? Han säger till sin fru. Det är bra. Es que la mujer tiene algo tremendo. För kvinnan har någonting märkligt. Es que ni bien abren los ojos empiezan a mandar. För kvinnan så fort de öppnar sina ögon, de börjar och ge order. Pero lo dicen con una sugerencia. Och de gör det på ett sånt fint sätt. Y te mira y te dice,
hoy hay que hacer esto. Och de tittar på dig väldigt mjuk och fin. Idag måste vi göra det här. Indirectamente te está diciendo, anda a hacer esto. På ett sånt mjukt sätt säger, gör det. Det känner vi igen. Entonces yo le digo, Och jag säger till henne. identificate, le digo. Och jag sa, vem har sänt dig? ¿De parte de quién venís? Från vem kommer du? No, es una broma. Det var en skämt. Pero hablando de una realidad, Men det är verklighet. hablando de una realidad, la guerra espiritual Den andliga krigföring, es lo más importante en la vida del creyente, det är det viktigaste den troende måste göra. que aprenda a guerrear espiritualmente, Så att vi lär oss att kriga i anden. porque evitamos muchos problemas. För vi kommer att vi kommer stöta många problem, men vi kommer att kunna lösa många problem. Y nos mantenemos en el reino, Och då kan vi då förbli i riket. porque vienen problemas, Problemen kommer. vienen Det circunstancias, kommer svåra tider. la gente maldice, Folket förbannar. pero estás en la posición correcta. Men då är det i rätt position. Por eso la palabra dice Därför säger Jesus, que estamos sentados en lugares celestiales juntamente con vi Cristo. sitter på Faderns högra sida tillsammans med Jesus. Då råder vi och regerar över omständigheterna i Jesu namn. Ahora Satanás te ve sentado en el lugar celestial Och när Satan säger att du sitter tillsammans med Jesus y empieza a tirar bomba, och han börjar kasta bomber mot dig. porque te quiere sacar de esa För posición. han vill ta bort dig från den position som du har. Y cuando Él logra sacarte de esa Och posición, när han till slut får dig att falla ner från din position som du har i Kristus, empieza a gobernarte, då börjar han att styra och ställa i ditt liv. te manipula las emociones, los sentimientos. Han börjar manipulera dina känslor, dina tankar. Pero cuando estamos en la posición correcta, Men när vi är på rätt position, no puede, han kan inte det. no puede movernos. Han kan inte manipulera oss. Porque la fe För tro, es una fe que está cimentada en la palabra de för Dios. det är en tro som är befäst i Guds ord. No es una fe que sube y baja. Det är inte en tro som går upp och ner. Esa es una fe emocional. Den tro är det som det är känslomässig tro. La fe que está cimentada en la palabra de Dios Tro är befäst i Guds ord. vence todo obstáculo, Besegra vilken omständighet som helst. gana toda batalla, Vinner varenda krig. porque dijo el Señor, För Herren sa, como yo he vencido, så som jag har besegrat, vosotros también och så venceréis. ni ska också Den segra. un aplauso al Rey en Ge esta Herren mañana. en Gloria a Dios. Halleluja. Prisa Gud. ¿Está recibiendo? Och tar du emot det? ¿Cuánto van a empezar a practicar? Hur många ska börja och arbeta med det här området? Att kunna få seger över sina känslor, seger i den andliga världen. Diga conmigo, activo, Säg med mig, jag aktiverar en el nombre de Jesús, i Jesu namn el discernimiento de espíritu. att kunna urskilja andarna. Y hago una declaración de fe, Och jag i Jesu namn säger, i tros säger jag, que como hijo de Dios, som Guds barn, en el nombre de i Jesús, Jesu namn, activo el poder de Dios, jag aktiverar Guds kraft i mig. activo los dones que Dios me Jag dio, aktiverar de gåvorna som Gud har gett mig. para que ese poder Så att den kraften se manifieste ska manifesteras ante toda necesidad, emot varje behov, ante todo obstáculo, över varje motgång, ante todo problema, över varje problem, ante toda mala noticia. över varje dålig nyhet som En kommer. el nombre de I Jesús, Jesu namn, activo el poder de Dios. jag aktiverar Guds kraft i Está mig, dentro de mí. som bor i mig. En el nombre de I Jesús. Jesu namn. Amén. Amen. Amén. Aleluya. Y amén. Amen. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Ära vare Gud. Gloria a Dios. Está mejor, ¿no? El otro día, después de la oración. Amen. Sí, te cambió la cara. Gloria a Dios. Och vad är det för det som vi var för det? Jag får inte För mamma. Julia och Gud Varför? och Berkat. Halleluja. Gloria a Dios. Amen. No te pongas celoso porque le dije eso. Jag blir glad inte. Bara för att du fick välsignelsen och inte han. A vos también te va a tocar hoy el Señor. Och så kommer Gud att vara med. Gloria a Dios. Bien, vamos a hacer algo interesante Vi ska göra något intressant tillsammans just en esta mañana. i den eftermiddag. Me gustaría que levantes tus manos y cierres tus ojos. Jag vill att du ska lyfta dina händer och bara blunda. Oh Señor, Åh Herre, vamos a orar a vi Dios. ska be till Gud.
Y quiero orar para que esta palabra, Och jag ska be för det här ordet, como dice la Escritura, så som säger Guds ord, que no vuelve vacía, det ska inte komma tillbaka tom, sino que es prosperada utan det ska ha framgång para aquello que es enviado. till det som har blivit sänt. Señor, en el nombre de Jesús, Herre, i Jesu namn, libera toda carga ahora. befria varje tid. En el nombre de I Jesús, Jesu namn, Herre. libera toda opresión, Señor. All En betryggande. el nombre de Vi Jesús, bara befria all betryggande. física y mental. Fysisk och mental, Herre. En el nombre de I Jesús, Jesu namn. Señor, rompe toda cadena Herre, vi bryter varje kedja, de las tinieblas mörkerkedja, que está operando som verkar en las mentes i själarna y en los cuerpos. och i kropparna. En el nombre de I Jesús, Jesu namn. ato todo espíritu de incredulidad Jag binder varje otrosande y reprendemos al principado och jag står emot dig förste destinado para gobernar en esta ciudad. som är sänd för att råda och regera vid denna stad. Y le ordenamos en el nombre Och de vi Jesús befaller försten i Jesu namn. que suelte las Han almas, ska släppa que människor. suelte las almas. Han ska släppa människor. Satanás, Satan. deja venir las almas al Låt reino. människor komma till En el nombre de i Jesús, Jesu namn. atamos todo poder de control mental. All kontroll ande. En el nombre de Jesús, I Jesu namn. quitamos toda autoridad Allt auktoritet tar vi bort från djävulen. del enemigo. Från En mörkret. el nombre de I Jesús, Jesu namn. declaramos avivamiento. Vi befaller väckelse. Declaramos que viene una nueva dimensión de oración. En ny tid och ny dimension av bön. Declaramos que viene una nueva dimensión de intercesión profética sobre esta Det casa. kommer en ny dimension av profetisk En el födelse. nombre de Jesús. Till detta huset. Declaramos que se despierta. Det vaknar upp nu, Herre. Reprendemos todo letargo, Vi tar emot allt som toda har apatía en el allt nombre som de har Jesús. apati, allt som vi går Ahora en el tillbaka. nombre de Jesús. Jesu namn, vi bara Y declaramos la unción de Dios, och vi bara proklamerar Guds el smörjelse, poder de Dios, Guds kraft över det, operando a favor som opererar för vårt de esta casa. i det huset. En el nombre de Jesús. I Jesu namn, En el nombre de Jesús. i Jesu namn, det var En el nombre de Jesús. I Jesu namn, Padre, en el nombre de Jesús ahora. I Jesu namn nu. Activamos tu poder, Vi Señor. aktiverar din kraft, Herre. Ahora en sanidad, Nu i helande, en liberación, i en befrielse, el nombre de i Jesús. Jesu namn. En el nombre de I Jesús. Jesu namn. Ora makashtikera la bara la bara la kana. Oria mama shtikera de kenya baba rama mama saya. Yo voy ahora, a Halleluja. través de la ciencia, voy a llamar a algunas personas. Genom kunskapens ord jag kommer att kalla på några människor. Lo que le pido que quite el pie del freno.